Ja, skål på dig. Skål du gamle skämtare. Skål, skål, skål du. Är du på tal om att segla så skulle du varit med på vågen 84 du. Ja. Då seglar vi med stenkål förstår du. En natt så blåser upp en sån herrans storm förstår du. Så vi kom alldeles i kusten. Och den klassen måste vi häva över bon. Men det värsta av alltihop förstår du. Det var att ja, vi... Ja, det vill jag bara säga dig. Att tre gånger har jag varit med om när skutan har gått till botten med både man och allt. Och kom inte och tala med mig om skeppsbrott inte. Skål på det. Skål. Igår så köpte jag en ny överrock. Ja, Jesus, jag säger då det. Du förstör alltid en massa pengar på nya kläder jämt och samt. Titta nu på min rock som jag har till exempel. Den har jag nu faktiskt haft i snart 4 år. Men jag har förstås låtit vända den ett par gånger och så har jag låtit pressen och snygga upp den då förstås. Och i somras förstår du, då bytte jag bort den på Stadshotellet mot en alldeles ny förstår du. Nej, nu är du för jäklig. Nu går jag. Nej, det ska du inte göra. Vänta så ska du få höra vad som hände mig för en 12-16 år sedan du. Jo, du förstår, det var en sabla resa. Ja, det var nettopp den jäkligaste resa jag har varit med om någon gång. En dag, förstår du, mitt ute i Atlanten, förstår du, så varskor utkiken att vi har land för över. Och vi tittar på sjökorten, men där fanns inte något land angivet. Men när vi tittar rakt för över, förstår du, så var det land i förbannat, förstår du. Här blir vi nya kolumniska ägg, kökspojken, förstår du. Och så satte vi ut en båt och så rodde vi och vi rodde ut och glatte faderullan förstår du. Men kan du tänka dig, när vi kom fram och jag började få undersöka jordmånen så hast och mirgeten som fransmannen säger. Hela ön förstår du. Hela ön bestod inte bara valfiskerom. Valfiskerom? Ja. Ja men valfisken föder ju levande ungar. Ja visst fasen gör han det. Nej, hörru, nu går jag. Ja, det går nu igen. Nej, hörru, vänta så ska du få höra hur det gick när jag köpte skogen till bränslekommissionen. Vi seglar ner åt Sydamerika, förstår du, men så kom jag att tänka på att det som det är så varmt, där behöver de för ingen mer, förstår du. Så jag lät gubbarna sätta sig och skära fina stickor ut alltihop. Och så gjorde vi skoplig, förstår du, till hela lasten. Men när vi så kom till Rio de Janeiro, förstår du, för det är den enda hamn där de köper skoplig, förstår du. Så var där uppror, förstår du, så inga fartyg fick lov att komma in i hamnen. Och där stod vi, förstår du. Ja, men vad tusan gjorde du då? Jo, ser du, då seglade jag till Valparaiso istället, förstår du. Ja, men där köpte de väl inte skoplig? Nej, det förstås, men vi spetsade dem i andra änden också, så sålde vi hela rasken som havre, förstår du. Skål på det.